Susan! Hej och välkomna till min kanal och den här videon där jag gör en speedbild av ett hus. Ja, där jag försökte använda väldigt mycket av det nya innehållet som kom med Seasons. Men det som också blev lite intressant med den här speedbilden, det var att alltså jag byggde hela huset på vanligt sätt. Det var inget konstigt med det. Men sen tänkte jag vet, jag tar och börjar med inredningen medan jag streamar på Twitch. Det kan bli kul. Så jag orkade göra köket. Sen så kände jag så här att nej, jag flyttar bara in en person här och börjar spela med henne. Så det gjorde jag och det har jag också gjort på Twitch. Nu är det ju så här att eftersom allting tar så himla lång tid för mig så var det en liten stund sen som jag gjorde det. Och jag får ju bara ha kvar mina videos på Twitch i 14 dagar. Sen tas de bort automatiskt. Men jag har sparat dem. Så jag tänker att det här är starten på att jag kommer lägga upp en serie med Hannah Borg här på YouTube. Och den kommer att vara på engelska. För att jag streamar på engelska. Så det kommer bli... Jag har nämnt det här i en vlogg tidigare. Och frågade vad ni tyckte. Jag har inte fått någon respons alls på det. Så jag gör helt enkelt så som jag vill. Det är ingen som har sagt nej. Okej? Okay? Så ni sa inte ifrån. Så därför så tänker jag lägga upp mina videos. Som blir från Twitch på YouTube. Så det kommer innebära att min kanal kommer bli ganska annorlunda framöver. För att jag tycker att det är jättekul att streama. Så ni får jättegärna komma in där och säga hej eller någonting medan jag streamar om ni lyckas hitta mig precis när jag går live. Jag har inte startat något schema där ännu. Utan jag kör bara, jag kör när jag känner för det. Och när jag känner för det har ofta varit typ en timme innan jag går till jobbet. Nu när jag har varit semester så har jag ju streamat lite längre. Så det har blivit lite annorlunda. Men så, som det kommer bli då är att Annika-serien kommer självklart fortfarande vara på svenska. Och kanske att jag lägger upp lite speedbuilds någon gång när jag känner för det. Och de kommer också vara på svenska. Men själva byggandet är ju universalt om man säger så. Och sen så kommer det ju komma en massa videos från Twitch där jag pratar engelska. Jag har funderat på hur jag ska märka upp de här på ett vettigt sätt. Jag vet inte. Vi får se. Jag kommer ju trycka på språkvalet. Men jag tycker liksom inte att YouTube är så bra på att presentera det. Så att, men möjligtvis att de använder det bara till vem de ska presentera videon för och så vidare. När jag byggde det här huset så ville jag bara att det skulle vara liksom ett mysigt hus, tror jag. Det var jätteviktigt för mig att jag ville ha en vind. Jag såg ett hus som Lil Simsy hade byggt. Och den hade en jättesöt vind. Eller jag vet inte om hon hade byggt det huset, men hon hade det huset i sin stream i alla fall. Och så jag ville också ha ett hus med en vind. Och så jag gjorde det. Så det var liksom hela tanken med det här huset, att jag ville ha en vind och så ville jag att det skulle vara två våningar under. Så det har blivit ett trevåningshus och längst upp så, jag vet inte riktigt vad man ska ha där uppe, men det kanske ger sig. För att om vi pratar lite om Hannah Borg, som hon heter då, jag slumpade fram hennes namn. Och när jag slumpade hennes förnamn så tyckte jag att det var viktigt att det skulle kunna, att det skulle gå att säga det bra på engelska. Så då blev det Hanna. Alltså jag slumpade i spelet tills det var ett namn som gick bra att säga på engelska. Och då blev det Hanna. Och sen så slumpade jag efternamnen tills det var ett som jag gillade. Och då slutade det på Borg. Vilket då på engelska uttalas Borg. Vilket är de här ondingarna i Star Trek. Vilket jag tycker är jättekul. Jag hade faktiskt en kollega som hette det förut. Så jag tyckte det var skitroligt. Rent ut sagt. Så det är vad hon heter. Sen slumpade jag även hennes egenskaper. Och hon blev elak snobb som gillar naturen. Vilket jag tyckte var bra. För att jag vill ju verkligen fokusera på trädgården i den här legacyn som det faktiskt kommer att bli. Jag kallar det för The Borg Chronicles.
För att jag misstänker att det kommer bli fruktansvärt många avsnitt. Och det enda målet jag har, det är att nå 10 generationer. Och sen ha kul på vägen. Så det är det enda jag försöker göra. Och här ser ni ju då hur det såg ut när jag streamade. Jag hade inga overlays och grejer på den tiden, utan jag satte bara mitt ansikte på sidan där. Och det ser ju rätt knasigt ut när jag pratar så där fort. Och gud vad jag babblar. Men jag inredde i alla fall köket. Och jag kände så här att jag ville ha ganska öppet, stort kök. För att varför inte liksom. Sen satte jag den där kompostgrejen där som man faktiskt får pengar från när man slänger skräp i. Det tycker jag är superduper bra. Den är ju nästan lite fusk faktiskt, för att man får pengar när man slänger skräp och man behöver aldrig gå ut med skräpet. Så det är ju hur bra som helst och ja, nästan fusk. Men jag bestämde mig för att är det en del av spelet, vilket den där verkligen är, så är det okej. Okay. Mods och sånt kan vara lite fuskiga, eventuellt. Men om det är en del av grundspelet så att säga, då är det inte fusk. Ja just det, för att det är den enda regeln jag har, fuska inte. Så målet är 10 generationer och regeln är fuska inte. Så, och sen ha kul under tiden. Och jag tycker verkligen att jag har haft det. Nu har jag inte streamat den serien på ett par dagar, utan jag har streamat Prison Architect och Jurassic World Evolution som jag såg att många andra streamade och blev supersugen på att köpa. Så det gjorde jag, för man måste få spela lite olika också, om man vill. Så hittills har det ju varit väldigt mycket Sims på min kanal, eller nästan uteslutande Sims tror jag, och vloggar. Men ja, eftersom jag har streamat annat så kommer det komma upp andra videos också här på min kanal. Och jag är fortfarande vid The Sims. Men ja, vid The Sims gillar alla spel faktiskt. Så att det blir lite olika. Så att, men i början här så tänker jag köra på Twitch. Ja, men lite när det blir så att säga. Jag kommer inte sätta upp något schema direkt. Men jag har funderat på ett schema och då, det är kanske att jag streamar kanske på tisdag morgon och onsdag morgon, fredag morgon, något sånt där. Alltså kanske 3 gånger i veckan, kanske varannan dag, vad vet jag. Och sen kanske en längre morgonstream på lördagen eller söndagen beroende på våra planer ser ut för den dagen, för det brukar vara lite olika. Ibland har vi många planer att göra saker på helgen och vi åker bort och sådär. Och då fungerar det inte alls att streama överhuvudtaget på helgen. Och ibland så åker vi någonstans på lördagen, men då kan man ju streama innan man åker. Ja, och lite sånt där. Ibland så gör vi någonting på lördagen direkt och då har man ju inte tid att streama, så då kan man kanske ha tid på söndagen. Lite olika. Och kolla den där tapeten har jag gjort. Den är fin, men den passade inte riktigt i det här huset just nu. Så jag tog inte den. Men de där gardinerna, är inte ni jätteglada att vi fick dem? För de tycker jag är riktigt användbara. Det blev jättefint här ju. Man använde gardiner med vitt och lite guld. Är det guld eller är det beige? Jag vet inte. Jag tycker att det är guld. Och sen kör man liksom någon form av varm beige, gul, någonting sånt, väggar och det blir jättetjusigt. Jag hade sådana där tapeter i mitt kök innan det blev vattenskada och jag var tvungen att göra om allting. Men man kan inte få behålla allting i världen, för det gick inte att hitta exakt likadana tapeter. Jag letade verkligen. Jag ville ha gula tapeter i mitt kök, i min förra lägenhet. Den var så fin. Den borde jag bygga i Sims faktiskt. Det kanske jag borde göra. Någon gång. Jag får så många idéer, sen har jag inte tid att genomföra dem. Men jag bestämde mig i alla fall för att sätta någon form av sten eller tegel eller någonting här. Lite mer rustikt liksom i köket. För att få en lite mer så här rå yta, men ändå. Den fick inte vara för rå, för det får inte se ohygieniskt ut. Alltså,
man kan ju ha vad som helst på väggen i Sims, men ja, alltså jag oroar mig för mycket för att det ska se, ja, men orealistiskt, eller liksom ingen skulle ha så där på riktigt, eller ja, man vill inte ha alldeles för rustikt i just köket, för det kommer fastna massor med matos. Och hur ska man göra rent typ en skrovlig tegelvägg i köket? Men ni fattar ju själva, det går ju inte. Så stora stenar är ju att föredra. Eller blankt kakel går också bra. Så att, och det finns ju så mycket olika bra saker att välja på. Jag fastnade för det där kaklet. Det var fint tyckte jag. Men jag är lite missnöjd med det, för det är lite pixligt liksom med blänket. Det stör mig infernaliskt, men jag kommer låta det vara, för jag gillar färgerna som blev ändå. Och sen så har jag ju heltäckningsmatta där. Och man vill inte ha heltäckningsmatta i köket. Nej. Det kommer vara det på matplatsen. Och det är liksom, det, ja, det är som det är. Det är bara mysigt. Men tänk när man spiller. För man kommer ju spilla. Ja. Ja, just det här bordet. Jag fick faktiskt en komplimang för just bordet. För jag kände verkligen att jag vill ha ett bord med den här formen. Den ska vara 4 tiles stor i en så här kvadrat. Men det finns ju inget sånt bord i spelet. Varför finns det inte det för? Så jag tog 2 bord och satte dem bredvid varandra. Och det tycker jag fungerade ganska bra faktiskt. Det krångliga är ju så här, man vill ju ställa saker mitt på bordet. Och då får man ju krångla en hel del för att få dit dem. Alltså man måste ju flytta bort bordet och ha move objects on och hålla in allt och så där. Ja, just det. Vet ni om att man inte kan höja upp mattor? Eller man kan ju det, men det ser helt knasigt ut. Jag tror jag gjorde det här bara för att visa att det inte går till slut. För det skulle inte vara jättekul om man kunde lägga mattor ovanpå borden som dukar. Liksom, hur perfekt vore inte det? För då kunde vi ju bara enkelt göra oss vilken duk vi ville och lägga ovanpå bordet. Det vore så bra, men det går tyvärr inte. I alla fall så har ju jag och min lilla familj semester just nu och vi försöker njuta så gott det går. Men det är så hiskligt varmt, hörni. Fattar ni hur varmt det är ute? Det är helt galet. Det är ju så här varmt ungefär var när vi var på Mallorca för ett par år sedan. På Mallorca var det så här varmt. Och jag har sagt typ 70 000 miljoner gånger att du, sambon, vilken tur att inte vi betalade typ 30 000 för att åka utomlands i en vecka till värmen. För det är ju gott om värme här. Så nästa år ska vi försöka komma ihåg att inte ha semester på sommaren. För att jag menar, jag hade ju hellre suttit på ett kallt kontor och jobbat när det är så här. Alltså, det är horribelt. Vi letar ju desperat efter någon pöl med vatten att sänka ner oss i och bli lite svala liksom. Och i och för sig, det är ju jättehärligt. Jag älskar att simma. Det är så himla stört skönt och mysigt. Så vi åkte ju till Kokpunkten som är här i Västerås, som är ett äventyrsbad som är ganska häftigt. De har massor med olika färger på lampor och ruschelkanor och grejer. Det är jättekul där. Så att, fast jag tycker, alltså det ser ju så himla stort ut för det är ett jättestort hus. Men när man är där inne så är man så här, är det inte mer för det är ett så stort hus? Var är resten? Och nej, det är inte mer. Det är bara så där. Men jag tycker ändå att det räcker väl. För det, man kan roa sig kungligt där inne. Och vi frågade, för det var ju, vi åkte till Lögringsbadet först. För vi ville bara liksom simma egentligen. Men det var så himla mycket folk där. Vi hittade knappt en parkering. Och sen så såg vi in på badområdet. Och då var det ju liksom knökat med folk där inne. Så vi bara, nej. Vi åker och kollar om det är lika mycket folk på Kokpunkten. Då får vi vara helt inomhus. Men det är fine.
Så vi åkte dit och vi frågade i receptionen hur mycket är det. Och de har ju ett jättebra datasystem. Så hon bara, ja det är ungefär 450 personer där inne. Och vi har plats för, vad var hon sa, typ 750 kanske. Något sånt där. Och så det, vi tänker ju på säkerheten först. Och jag tyckte så här, aha, men då är det ju liksom halvfullt mot vad det kan vara när de tycker att det börjar bli liksom på gränsen. Så det var ju perfekt. Och det var verkligen, det var gott om utrymme där inne. Det var ingen fara. Så jag tror även fast om det är nästan fullt där inne, så tror jag att man inte tycker att det är för mycket folk faktiskt. Jag tror inte det. Jag vet inte, kanske lite längre köer till vattenrutschkanorna och kioskerna och sådär. Ja, men då står faktiskt huset helt färdigt. Och jag tänkte göra en annorlunda grej för att visa huset istället för att göra såna här bilder som man brukar göra. Så tänkte jag att jag visar hur långt vi har kommit nu. Här har vi alltså vår huvudperson Hanna Borg. Eller Hanna Borg, som hon heter på engelska då. Här har vi Patchy, som jag inte har interagerat med ännu alls med henne. Och här har vi hennes lilla trädgård som inte kanske är så... Vad står det? Sköt allt? Nej, det går inte. Sälj allt kan man göra. Ja, den är inte så fantastisk än. Vi var tvungna att flytta in dem inomhus för att det blev så här kallt ute. Nu är det varmt i och för sig, men det är lite olika. Så ligger det lite smutskläder här som vi inte vill titta på när vi visar det fina köket och hur det blev. Så här ser det ut när det används, om man säger. Jag var tvungen att sälja en av de här bänkarna för jag fick slut på pengar helt enkelt. Och så flyttade jag lite de där hyllorna där. Så att, ja. Och sen här har hon en säng och planen är att göra en vägg här. Och sen kanske en korridor här och sen ett barnrum här. Så det är tanken. Nu sålde hon allting där. Väldigt praktiskt. Och som ni kanske ser så har hon också lyckats bli gravid under spelets gång. Och det kommer ju bli väldigt spännande att se vad det blir för en individ som är våran generation 2 i den här legacyn. Och se hur det blir. Men nu tycker jag väl ändå, vi har inte visat vinden. Vinden är väldigt ofärdig. Gud, vem är det som håller på och skickar så mycket meddelanden när jag försöker spela in? Hallå? Ja, jättebra. Tyst nu. Så, okej. Okay. Ja, just det. Jag skulle visa vinden. Här är vinden. Här har vi då dekorationslådorna som man kan få plats med i några få lådor. Så här är väldigt praktiskt. Och sen så kan man ju stoppa allt möjligt annat här då. Jag vet inte. Om man har massa samlingar kanske man sätter det här uppe. Eller någon kanske vill ha ett vindsrum. De är väldigt smala de här rummen. Men det kanske är kul. Jag vet inte. Man kanske kan... ja, här har vi en pumpakarvningsstation. Jag vet inte om det här går att använda. Men det märker vi. Så annars får vi bygga ut den här balkongen då. Jag tror bestämt att jag laddade upp det här huset på galleriet. Ganska säker på det. Men vi kollar. Mina. Desert Space. Oj, vad många sådana jag sparade. Det verkar inte riktigt som... Jaha. Tomter. Det verkar inte riktigt som att jag har laddat upp det. Joho, för att jag har inte klickat i det där. Ja, där är den. Om man klickar i inkludera eget innehåll så får man den här. Jag tror ju inte att jag använt speciellt om ens något eget innehåll i hela huset. Så att det är nog ganska safe för er att tanka ner det där och ni kommer inte sakna någonting när ni kommer åt den här. Så det var allt för den här videon och jag hoppas att ni tyckte att den var trevlig att titta på och ni får ha det så fantastiskt bra tills nästa gång vi ses. Och titta gärna in på min Twitch, jag kommer länka längre ner i beskrivningen. Och, eller jag längst upp i beskrivningen fast nedanför videon. Ja, ni vet ju hur det funkar. Så får vi ses nästa gång. Ha det så bra så länge. Hej då!